God dag och välkomna ner till oss här på Sveklockers ännu en gång. Idag så tänkte vi åter just på lite annorlunda grejer för oss här. Vi har nämligen lagt vantarna på det här. Det är Asus iPad Transformer, en surfplatta då med Android 3.0 Honeycomb. Det har varit ganska mycket skriverier om den här, bland annat för att den har en ganska spännande tangentbordsdocka. Som vi ironiskt nog inte har tillgänglig och kan visa. Men vi tänkte att ja, det är väl inte så mycket att göra åt, utan vi kör en genomgång av plattan och Android 3.0 istället. Asus iPad Transformer är en surfplatta med 10,1 tum stor bildskärm. Det är en IPS-panel, vilket innebär bättre betraktningsvinklar och bättre färgåtergivning då, jämfört med lite billigare lösningar som har en TN-panel. Det är kapacitiv multitouch och hela fronten täcks av så kallat gorillaglas då, som ska vara väldigt repbeständigt. Längs med plattan här så går det en metallkant för att skydda mot lite stötar och liknande. Och baksidan är täckt av plast med lite struktur på för att det inte ska bli fingeravtryck och sådär. Kvalitetsmässigt så känns den helt okej. Vi återkommer till det sen i sammanfattningen. Längs ena kanten så har vi en on-off-knapp där man väcker den en slip och startar och stänger av den. Det finns volymknapp och även ena högtalaren. På andra kortsidan så finner vi microSD-plats där du kan pluppa i ett microSD-kort upp till 32 GB. Den andra högtalaren, mini HDMI där man med adaptersladd kan komma åt vanlig HDMI, alltså kopplat till TV och liknande. En inbyggd liten mikrofon samt ett kombinerat 3,5 mm uttag för hörlurar samt mikrofon. Hårdvarumässigt så finns det annars en webcam i fronten och en kamera på 5 megapixel på baksidan då för att kunna ta lite andra bilder. Och sist men inte minst i underkant så finns det Asus dockanslutning som är då kombinerad för att ansluta till datorn, till det medföljande tangentbordet eller, som man kan köpa till, som vi tyvärr inte har då. Och likadant för att ladda plattan. Och de här två hålen här är för att hålla tangentbordet på plats när man har klickat fast det. Tyvärr finns det alltså ingen form av USB-anslutning, utan man måste använda sig av den här kontakten då med hjälp från Asus specialkontakt helt enkelt. Under skalet på plattan så sitter NVIDIA's Tegra 250 CPU på 1 GHz tillsammans med GeForce-grafik. Det sitter 1 GB RAM och 16 eller 32 GB flashminne, beroende på då vilken modell man väljer. Andra saker att nämna är att det finns integrerat trådlöst nätverk, 802.11bgn. Det går alltså att surfa med ganska hög hastighet om man har ett bra trådlöst nätverk hemma. HDMI är version 1.3a. Och hela plattan har 8 timmars batteritid påstår Asus. Och vi kan nog skriva under på att det stämmer ganska så bra de 8 timmarna. Och sist men inte minst, hela konstruktionen väger 600 gram, strax under 700 gram. Och det är 680 gram mer exakt. Och det är helt okej faktiskt. Det känns inte tungt, utan det är ganska okej för en platta i den här storleken. Men jag tänkte att vi startar igång den här och så tittar vi lite närmare på Android 3.0. Google Android finns som bekant i många olika versioner. Där den senaste 3.0 Honeycomb är specialbyggd för tabletdatorer. Den är alltså lite mer anpassad än de äldre för den högre upplösningen och den större skärmytan. Den nya låsskärmen ser ut så här. Det är en liten boll som man helt enkelt släpper på en cirkel, lite vad man vill. Hemskärmarna är sig i mångt och mycket lika för den som är van vid Android. Det finns alltså widget där man kan lägga ut genvägar till program och man kan byta sin bakgrund. Det som är skillnad är väl att det är lite snyggare animationer. Det finns lite blåa boxar här som outlinar de olika rutorna. Och det är lite lättare att flytta runt saker. En annan stor skillnad som man ser direkt är att här i nederkant så finns det en, man kan kalla det för någon form av startmeny, hemmeny. Där de gamla hårdvaruknapparna i Android nu har ersatts av sådana här mjukvaruknappar istället. Det finns en bakknapp, en hemknapp som tar den till hemskärmen. Samt en ytterligare en liten knapp här där man kan se alla aktiva program eller de program man har använt senast kommer att röras upp här. Nu är plattan ganska nystartad så det finns bara inställningar egentligen. Nere till höger här så ligger en permanent klocka samt en liten genväg till där man kan göra lite inställningar och andra saker. Snabbåtkomst till wifi-inställningar bland annat. Man kan ställa in skärmens ljusstyrka, flygplansläge och sådana grejer som är väldigt bra att kunna komma åt. Om vi tittar vidare på hemskärmarna
Som vanligt med Android så är det att hålla inne för att komma åt inställningarna. Och som vanligt så kan man ställa in widgetar, man kan lägga till genvägar för program och man kan byta bakgrundsbilder och sådana saker. Börja titta på widgetar så följer det med en laddning, vi ska inte gå in närmare på dem. Som vanligt, några är lite mer tabletanpassade än andra. Och man lägger helt enkelt till nya widgetar genom att ta tag i dem. Och då så kan man sedan välja vilken av de hemskärmarna här uppe som man vill placera den på. Vi vill ha klockan där borta. Då lägger den så där, så vill vi även ha en sån här där borta. Så där är. Då hamnar de där ute. Inga konstigheter helt enkelt. Genvägar för appar. Väldigt självförklarande. Man väljer vilken app man vill ha en genväg till. Jag vill ha en till Angry Birds. Och så likadant drar ut den, släpper den. Och där har vi vår Angry Birds genväg. Bakgrundsbilder. Finns en hel del statiska som följer med och det finns även levande bakgrundsbilder. Så varav den här tycker Asus extra mycket om, vet vi. Den visar alltså batterinivån på plattan genom den här vattennivån. Så när batteriet går åt så kommer vattennivån alltså sjunka. Och när man pluggar i laddaren så kommer det bubbla friskt här under då. När strömmen fylls på i plattan. Väldigt fint. Det suger med största sannolikhet en hel del batteri också. Så det är ingenting vi ger oss på. Om vi går vidare i plattan så nya appdrawern eller programbiblioteket som man ska kalla det ser ut så här. Det kom, om den som missade så finns det en liten knapp här uppe för att komma åt den. Det finns flera skärmar som vanligt. Det är grafiskt ganska upphottat från de äldre versionerna och mer anpassat då till den större ytan på surfplattan. Annars är det inga konstigheter här. Det är som vanligt alla applikationer man har installerat ligger här och går att komma åt här. Och man kan även lägga ut dem på hemskärmarna som man, i de gamla Android-versionerna och släppa så här. Inga som helst problem. Jag sa innan att skärmen på den här surfplattan är Capacity Multitouch. Och enligt Asus klarar den av upp till 10 touchpunkter. Vi testade det där lite innan och 10 touchpunkter är korrekt. Det går bra, den håller reda på flera på samma gång. Det är inga problem att korsa dem som vi har varit med om innan. Det fungerar väldigt bra helt enkelt. Och touchresponsen i största allmänhet är faktiskt väldigt bra. Det är helt okej, det är inga problem där överhuvudtaget. Om vi pratar lite prestandasiffror så får vi cirka 1900 poäng i Quadrant Benchmark som är väldigt standardiserat för Android. Benchmark Pi klarar vi av på ungefär 530 millisekunder vilket är hyfsat. Skärmen arbetar med 80 Hz uppdateringsfrekvens för touchen. Det finns ett testprogram för det som heter Input Benchmark. Så vi kan testa den. Och den ligger runt 80 Hz, det är svårt att se, men den gör det i alla fall. Och det är väldigt bra resultat, det betyder att den uppdaterar och kollar vart fingret är väldigt ofta. Och det ger bra respons när man gör olika rörelser och så. Det sitter som sagt var 1 GB RAM-minne inuti, varav 728 MB är ledigt. När allting har startat igång och GPUn har tagit sitt och så vidare. Så det är också ganska mycket, det betyder att det går att köra ganska stora program utan att det blir några direkta problem. Men jag tänkte vi pratar inte mer om det utan vi hugger in på lite mjukvara och så och tittar lite närmare på vad som är nytt i Android 3.0 på den fronten. Vi kan börja med att titta på inställningsmenyn som ett bra exempel på när hela skärmytan utnyttjas mycket bättre. Här till höger har vi då själva valen och till vänster har vi de olika kategorierna. Så till exempel program så får man upp alla sina val här och så kan man scrolla igenom på den här sidan utan att komma bort sig här borta. Väldigt bra utnyttjande av den större skärmstorleken helt enkelt. Annat som utnyttjar skärmen väldigt bra är den nya Gmail-klienten. Som påminner väldigt mycket om webbversionen. Till vänster har vi de olika kategorierna. Inkorgen, chattar, skickat och så vidare. Och till höger hamnar e-posten då. Och väljer man ett mail så kommer det att laddas in ännu mer till höger och allting puttas tillbaka. Backknappen är ju då som med Android universell och fungerar olika för varje app men tar generellt tillbaka ett steg och så även här. Annat som är nytt är kontakter. Även här utnyttjas skärmytan bättre. Man har kontakterna till vänster och kan bläddra mellan dem, inga som helst problem. Och till höger får man upp mer information och alternativ och så vidare om man vill redigera och hoppa runt. En annan stor grej som de har uppdaterat ordentligt är Market som har blivit betydligt mer
grafisk eller vad man ska kalla det. Och det finns lättare att navigera. Det är en liten bar här med populära appar som rullar där uppe. Det finns olika kategorier att välja. Om man går under varje kategori så finns det dessutom utvalda för pekdatorer. Där man då kan titta närmare på appar som är specialgjorda för tablets. Och då kan vi passa på att nämna det att det finns inte väldigt många. Det är väl max ett par hundra att jämföra med bra många tusen för konkurrerande lösningar. Och det är ju lite tråkigt måste vi säga. Det finns några jättebra, det finns några jättedåliga. De flesta kostar tyvärr pengar och det finns inte jättemånga. Men förhoppningsvis så är det någonting som kommer ändras på ganska snabbt så fort Android 3.0 börjar rulla ut till användarna. Men market funkar annars precis som vanligt. Man väljer sin kategori. Man väljer vad man råkar vilja ha. Crazy Snowboard ser väldigt bra ut tycker jag. Man laddar hem det, får upp en ruta där det står vad den vill komma åt och trycker OK. Och det laddas ner och installeras i bakgrunden. Nya notification för systemet ligger här nere. Här finns det en liten notification nu som säger att den håller på att ladda hem Crazy Snowboard till mig som jag har längtat. Annat som är nytt utseendemässigt är YouTube-applikationen som ser ut så här nu. Det är som en vägg av filmer. Ganska mysigt faktiskt att bara svorsa runt i. Annars fungerar det som innan. Man kan söka på olika. Vi söker på något jäkla trevligt här. Nämligen Svekab som vi alla känner till. Här har vi våra videos och så kan vi titta närmare på mig och Jonas här, fredagspanel. Ska vi sänka ljudet med så vi inte blir fullständigt döva. YouTube-applikationen, här har vi liknande videoklipp till höger som man kan scrolla oberoende av det här. Mer information och sådana grejer finns här. Fullscreen får man genom att trycka på videon och sen förstora upp den. En nackdel med det här är att vad vi förstår så går det inte att köra HD i dagsläget. Det finns ett val för HQ men det blir inte HD-kvalitet av det. Hur det ligger till med det när det kommer och hur det ska fungera, det vet vi inte i dagsläget. Men det är lite tråkigt. Det är inte så mycket att göra åt, jag tänker. Det ser ändå helt okej ut, så det ska inte vara några problem där. Förutom Googles medföljande appar så finns det ju en hel del andra dock som är anpassade för tablet. En av dem är nyhetsläsaren Pulse som är väldigt tablet-anpassad och trevlig. Det är ju grund och botten RSS-läsare. Där man har sina flöden åt ena hållet och man kan leta i varje enskilt flöde åt andra hållet. Och trycker man på en nyhet så får man upp den ett litet fönster till höger där man dessutom då kan välja att läsa den på webbsidan direkt. Istället för att bara plocka texten så får man upp det här och kan läsa den precis som vanligt då i webbläsaren. Fungerar väldigt bra, en väldigt trevlig app och väldigt bra anpassad då efter den större ytan som finns på surfplattorna. Rekommenderas för den som letar efter en RSS-läsare, dessutom gratis, ännu bättre. Något som är Google och som ändå är ganska anpassat är Maps, alltså Googles vanliga kartapplikation om vi hittar den där. Inte så svårt men den utnyttjar hela skärmytan väldigt bra. Världens största GPS-navigator och trevligt att leta runt på om det är någonting man ska göra. Fungerar jättebra. Förutom de här applikationerna då, som är specialanpassade för det nya tabletformatet så finns det ju en hel del som inte är det. Och de hanteras på lite olika sätt beroende på vad det är för någonting. Ett exempel är gamla hederliga Facebook som helt enkelt hamnar i mitten med väldigt små ikoner och extremt mycket white space överallt. Det fungerar men ser inte så upphetsande ut så givetvis hoppas vi på en ny bättre version där. Ett annat exempel är spelklassiken Angry Birds som givetvis alla spelar till döden. Och som vi här på redaktionen tycker är relativt tråkigt om sanningen ska fram. Men vi testar den då. Här handlar det istället om en vanlig uppskalning. Grafiken täcker hela skärmen precis som den ska men det syns kanske inte så bra på filmen. Men för oss som tittar nära här så är det ganska pixligt. Det är helt enkelt uppskalat från den lilla storleken då för att täcka hela skärmen. Det fungerar jättebra men det är ju givetvis trevligare om det kommer bättre anpassade versioner. På just Asus iPad Transformer så är det inte bara standardapplikationerna som finns utan Asus även smugit in lite egna mjukvaror. Bland annat finns Polaris Office, ett Office-program som kan bland annat läsa och skriva Microsoft Office-filer. Vilket är trevligt för den som arbetar med sådana. Här ska vi inte registrera oss just nu.
Det funkar jättebra. Man kan göra dokument, kalkylark, presentationer. Ja, inga problem alls. Det är bara att skriva och köra. Asus skickar även med mjukvaran MyNet, som är en form av DLNA-klient då, för att kunna ansluta till DLNA-enheter och spela musik, bilder eller video över nätverket då. Det fungerar jättebra. Problemet är med videokompatibilitet och sånt snarare, men det återkommer vi till lite senare. Ja, givetvis finns det många mer appar, många av dem är Android-standard och har ni säkert sett innan. Och bland dem finns galleriet som inte är jätteanpassat från tidigare versioner, utan det ser ut ungefär som innan. Man får upp alla sina bilder, man kan klicka på dem och få upp dem, och så kan man givetvis multitouch-zooma. Galleriet klarar av både bilder och kompatibel video, precis som vanligt, och det funkar helt okej. Inget att anmärka på där. Alla andra applikationer till trots, en väldigt viktig punkt när det gäller just en surfplatta eller tablet är ju utan tvekan webbläsaren. Den inbyggda i Android 3.0 påminner väldigt mycket om Google Chrome, överraskande nog. Det finns bland annat stöd för tabbar här uppe, man kan göra nya flikar. Och ja, utseendemässigt och så vidare så påminner den väldigt mycket om Chrome. Vi provar att gå in på någon välbekant webbplats. Sveklockers.com. Det laddas riktigt snabbt faktiskt. Det är inga problem med laddningstider och så. Och med de senaste flash-versionen som går att installera så puff, alla flash dyker upp direkt. Och det påverkar faktiskt inte prestandan i surfandet nämnvärt, utan det flyter riktigt bra ändå och scrollar runt och sådär. Webbläsaren i största allmänhet och plattan är väldigt snabb på att surfa. Det är korta laddningstider, det går snabbt att hoppa in på nya artiklar och läsa runt. Inga som helst problem. Skärmen är även så stor, upplösningen är så hög att man inte behöver zooma och grejer, utan det går att läsa allting direkt om man vill. Även om vi provar en lite tyngre sida, till exempel Aftonbladet, som är känd för att vara rätt så tungdriven. Det blir lite längre laddningstid. Det är mer flash som ska hanteras. Men det fungerar faktiskt riktigt hyfsat ändå, trots alla flashbanners och liknande. Det blir lite hackigare bitvis kan man ju konstatera, men ändå användbart i alla fall kan man väl säga. Det funkar även att pinch zooma för den som tycker om att göra det och vill komma lite närmare på bilder och liknande. Så överlag fungerar webbläsaren riktigt bra. Den som vill kan även stänga av flash helt. Vi kan göra det så får ni se hur det ser ut. Det finns under avancerat så kan man stänga av plugins. Man kan även sätta, det här är nästan bättre, på begäran. Då kommer den att fråga helt enkelt för varje flash-annons eller liknande då, om den ska ladda dem eller inte. Så om vi laddar dem här nu så blir det en liten ikon här som säger här är det flash, vill du ladda in den, tryck på mig. Då funkar det helt plötsligt betydligt bättre att scrolla runt även på Aftonbladet. En annan väldigt viktig punkt för många som köper en surfplatta eller tablet är ju utan tvekan att kolla på videoklipp och filmer och så när man är ute och reser eller vad som helst. Med Tegra 2-plattformen som sitter i den här enheten så är det i teorin inget problem. Den är ganska kraftfull och borde klara av det mesta. I praktiken däremot så är det inte riktigt lika självklart. Vi har laddat upp här med några klipp, bland annat ett MKV-klipp 720p X264 kodat. Och det är ganska laggigt kan vi sammanfatta det. Och det är ju lite jobbigt för det vore ju jättebra om man kunde dra över. Många sitter ju med en stor samling med MKV-klipp. Om man kunde dra över sådana direkt och köra. Nu fungerar inte det i dagsläget. Vi har även provat att konvertera till alla möjliga format. Bland annat MPEG-4, MP4 med H264-kodning. Ja, allt möjligt helt enkelt. Och kontentan är väl att det fungerar inte speciellt bra, varken med den inbyggda videospelaren eller med Rock Player som vi också har testat. Det känns som att hårdvaran inte utnyttjas ordentligt, utan det blir lite ryckigt nästan hur man än gör. Och vi har då testat profiler som är gjorda för Motorola Zoom, vilket borde fungera ungefär lika bra på den här plattan. Det vi kan hoppas på är väl att när fler köper Tegra 2-baserade enheter, och kanske framförallt den här då, att man kan anpassa de här profilerna för olika encodingprogram lite bättre. Och likadant att de som utvecklar mjukvara kan göra videospelare som är bättre anpassade och kan använda hårdvaran bättre än vad som går i dagsläget.
då borde det inte vara några problem med filmuppspelning, i alla fall 720p. Men i dagsläget inte jättebra. Man måste konvertera och dra ner kvalitet och kanske till och med upplösning ganska hårt för att få det att flyta ordentligt. Och, ja, vi har testat en hel del som sagt och inte riktigt hunnit hitta någon klockren inställning tyvärr. Så det är lite tråkigt, men förhoppningsvis så är det en typisk punkt som blir bättre i framtiden. Annars så är det inte så mycket mer att säga om. Liten snabb genomgång av Android 3.0 och Asus IPad Transformer. Det finns givetvis mer vilka saker vi kan prata mer om. Det finns widgetar, mängder av nya typer som vi inte ska gå in närmare på. Bland annat för Market där man kan bläddra direkt. Och likadant för YouTube, se senaste klipp. Det finns bland annat den här pulsläsaren vi pratar om. Har widgetar som är ganska trevliga. Gmail, nya Gmail-widgeten. Det här är Asus egen widget här som visar lite väder och hejhå. Den är gjord av någon taiwanes och inte helt anpassad för Sverige, vilket betyder att det ser crap ut, eller talat, när det till exempel snöar och är molnigt nu och det blir två rader och det blir geggigt. Förhoppningsvis saker som fixas på senare. Annan anpassning kan vi passa på att nämna för svenska i Android 3.0 är faktiskt utmärkt. Finns ingenting att klaga på där alls. Går att få hela operativsystemet på svenska som ni säkert har märkt. Tangentbordet är svenskt och har ett OÖ. Och det finns även en svensk ordlista och svensk rättstavning redan från början. Som fungerar alldeles utmärkt. Det är ingenting att klaga på där. Så... ja, det var väl i princip det. Det är Asus IPad Transformer och Android 3.0, en snabb genomgång. Ja, vi ska försöka sammanfatta lite då. Asus IPad Transformer är en väldigt trevlig produkt. Största höjdpunkten enligt oss är skärmen som då har en IPS-panel. Och det gör att betraktningsvinklar och färgåtergivning är väldigt bra. Asus har även lyckats fixa så skärmen har bra ljusstyrka och touchpanelen har väldigt bra respons. Det är inga problem att svorsa runt och den känner av upp till 10 fingrar utan några problem varför man nu skulle behöva 10 fingrar. Konstruktionsmässigt känns den helt okej. Okay. Det är inga kvalitetsrekord men den känns absolut inte dålig. Baksidan en aning plastig kanske men den knakar inte. Den känns bra helt enkelt. Den ligger bra i handen och viktmässigt är det inga större problem heller. Det känns som en solid produkt helt enkelt för den som är på jakt efter en Android-platta i den här storleken. Den tillhörande dockan har vi tyvärr inte haft möjlighet att testa. Vi hoppas på att kunna återkomma till det senare helt enkelt. Och då blir det ju, ja, den ger ju andra fördelar, till exempel längre batteritid och sådär. Batteritiden annars ligger på 8 timmar enligt Asus och vi kan tro att det stämmer. Vi har inte haft möjlighet att testa det rakt ut men vi har använt plattan väldigt mycket utan att batteriet har tagit slut och ja. Det har fungerat väldigt bra så 8 timmar känns rimligt helt enkelt. Där hårdvaran på många sätt utmärker sig, Tegra 2 och så vidare, väldigt snabba grejer, så känns det som att den största problemet med den här produkten fortfarande tyvärr är mjukvaran. Android 3.0, utvecklingsnamn Honeycomb, har varit på gång ett tag nu. Motorola Zoom lanserades med det här operativsystemet för några månader sedan. Och redan då så var det lite snack om att det inte riktigt var färdigt, att det skulle komma uppdateringar, få igång SD-kortläsaren och så vidare. SD-kortläsaren fungerar på den här så någonting har ju hänt. Men samtidigt så känner vi att det känns inte riktigt redo för lansering. Det finns flera småbuggar som vi som tur har lyckats undvika på videon de flesta av dem. Vi har fått lite appar som har kraschat. Men framför allt så är det att operativsystemet känns lite långsamt. När man går mellan hemskärmar ibland så det hackar till. I porträttläge av någon lustig anledning så hackar det ännu mer än i landskapsläge. När man tar fram appdrawern så hackar den fram snarare än ett väldigt mjukt och fint flyt. Och ja, det är mycket sådana grejer som helt enkelt inte känns. Det känns som att någonstans borde Google kanske ringa till en video och säga hörde ni, hur ska vi utnyttja eran förhållandevis kraftfulla hårdvara på bästa sätt egentligen. För det känns inte som det sker i dagsläget utan det känns som att det finns mer potential i plattan än vad mjukvaran släpper fram just nu. Ett annat problem som är på samma tema är till exempel då videouppspelningen där vi vet att Tegra 2 klarar inte av riktigt allting. Det har problem med H264 High Profile men det klarar av väldigt, väldigt mycket högupplöst film och liknande saker. Men samtidigt är det ett smärre helvete att få det att fungera som det ska i Android. Det saknas ju codex men det finns inte heller någon spelare som riktigt kan använda hårdvaran på rätt sätt nu.
Och det blir mycket konverteringar till höger och vänster. Och trots att vi har suttit i flera timmar har vi fortfarande inte lyckats hitta den här optimala för att få bra flyt och bästa möjliga bildkvalitet. Och även där tror vi det kan finnas att potential då, till exempel att antingen att de som gör spelarna lär sig utnyttja hårdvaran bättre eller att den inbyggda mediauppspelningen blir bättre helt enkelt. Också sånt som går att jobba på helt enkelt. Tegra 2 annars känns väldigt snabb. Den klarar av tunga spel och webbläsaren swooshar på bra och ja, de flesta tunga applikationer rullar på helt enkelt. Inga som helst problem där. Utan det är just kanske operativsystemet i sig då som inte känns 100% färdigt. Det är ju lite tråkigt helt enkelt eftersom det har väl kanske varit lite av Androids problem att det har varit lite smålaggigt här och där och det är inte förrän de senaste generationens telefoner som det egentligen har börjat flyta på allvar 100%. Och det är lite tråkigt att första generationens surfplattor då ska behöva gå igenom eller första generationens 3.0 surfplattor kanske vi ska säga ska behöva gå igenom samma process en gång till. Men om vi ska försöka slutföra det här nu då, så prislappen 4499 kronor för 32 GB versionen utan dockan samt 4999 kronor för 16 GB versionen med dockan känns ändå helt okej. Okay. Det som dock händer är att det placeras i en prisklass som är rakt mot Apples iPad och nu kommer vi till den här jämförelsen vare sig vi vill eller inte. Det iPad har är enligt oss ett lite mer, vad ska man kalla det för, lite mer slimmat upplevelse. Det känns som att operativsystemet flyter lite bättre. Det finns framförallt tusentals applikationer så de flesta fungerar ganska bra. Att jämföra med ett par hundra här varav många fungerar väldigt dåligt. Det är i största allmänhet iPaden är mer som ett färdigt paket. Det Android 3.0 erbjuder i dagsläget är möjligheten att vara mer personlig. Det finns widgetar som jag personligen älskar, hemskärmarna. Det finns mycket mer sånt man kan göra och det är lite mer, känns lite mer tabletanpassat i sig. Utan det faller snarast då på att det inte helt enkelt känns lika optimerat som iPad. Sedan finns det ju 4.3, 6.9, det handlar om upplösningar och hårdvara till höger och vänster. Men allt det där försvinner egentligen, det är väldigt mycket personliga preferenser där vad man uppskattar. Är det ett bra eller ett dåligt köp? Svårt att säga. Det är den första plattan som har fått en rejäl prislapp i Sverige med Android 3.0. Det är svårt att veta vad de andra landar på. Vi måste vänta på recensioner på dem, kunna klämma kärna lite. Det är absolut inget dåligt köp, det kan vi nog säga rakt av. Men är det ett bra köp eller det bästa köpet man kan göra i den här prisklassen? Svårt att veta. Det enda vi kan göra egentligen är att ge en tumme upp. Det är en trevlig platta. Android 3.0 har potential. Vi hoppas på Google. Håller tummarna för Google. Den andra tummen, den gömmer vi bakom här så länge. Och hoppas på att det blir bättre i framtiden.